Hej på er. Den här videon gör jag för att jag saknar min bästa kompis. Hon heter Nahi och jag saknar henne väldigt, väldigt mycket. Vi gick i skolan tillsammans, 1-3, tror jag det var. Det var väldigt länge sedan. Vi gick på Karl Johansskolan i Malmö, i Limhamn. Vi gjorde musik tillsammans, vi lekte tillsammans, vi hade jätteroligt. Sen när vi skulle börja fyran, så jag tror det var då, någon gång, alltså det var i efter sommarlovet, så var det några dagar och som gick och helt, och sen så berättade hon att hon skulle sluta på skolan, och när jag fick reda på det blev jag väldigt, väldigt ledsen. Och vi har inte hörts av på typ jättelänge. Och hon ville se när jag spelade in den här videon. Så vi facetimar, vi chattar här. Så hon är där och kollar när jag filmar, men jag ska inte visa upp henne. Hon har varit världens bästa kompis och är det fortfarande. Jag kan inte beskriva hur bra hon är och hur snäll hon är. Och jag kan inte byta ut henne. Det finns ingen bättre människa än hon. Hon har alltid stöttat mig och jag kommer alltid stötta henne. Jag har massor av saker jag vill säga om henne, men det var nog det av det viktigaste. Allt det jag sa var typ det jag ville berätta. Men jag ska träffa henne någon gång. Och jag vet inte, men vi kanske spelar in en video tillsammans. Så får ni se henne då. Jag hoppas att ni kommer gilla den här videon. Plus, eftersom vi har stöttat varandra och sånt. Kom ihåg, gör det själv. Stötta din bästa kompis vad som än händer. Och du ska visa respekt inför andra. Och om den personen inte visar respekt emot dig, var inte med den. Du förtjänar att bli respekterad. Så tänk på det. Om du vill ha en lika bra kompis som hon, du kommer hitta det. Jag lovar. Ha det bra, så ses vi i en annan video. Hejdå.